Ja, jag ska ju försöka sätta igång vad jag vill och det vill jag nu till exempel när du är här och vill skriva en bok om strejker och sådär. Då ställer jag väl upp och försöker snacka från min sida vad det gäller gruvstrejken. För det är en historia för sig när det gäller gruvstrejken. Man säger att det är en spontan strejk och det var det givetvis. Fast det var årtionden man diskuterade i gruvarbetarfrågan. Det är enda möjligheten vi har att kunna göra någonting, så är det att strejka. För att klasskampen som sådan, den var ganska viktig för gruvarbetarna. Det är en historisk fråga för att oavsett deras partitillhörighet, för en centerpartist idag, den är mera en kommunist än en kommunist idag. Den är mera en centerpartist. Tyvärr, enligt mitt sätt att se. För kommunismen, det är ju målsättningen, men de finns inte någonstans nu mer, tycker jag, på arbetsplatsen. Och det var bara en kortfattat resumé, men det kan man ju diskutera hur länge som helst, strejkens orsaker, men strejk är ett vapen som gruvarbetarna håller heligt och de kommer att göra det. Fast numera är det ju ganska så diskutabelt. Och om vi nu tittar som LKAB, så då kommer jag in på väldigt extrema förhållanden. Då var det också staten som hade tagit hand om LKAB redan för 57. Och då såg ju varenda gruvarbetare att det här kan inte gå, för det här går ju, som man brukar säga i gruvarbetarspråk, att det går åt helvete. För när disponenter och många börjar springa i överdragskläder och förmännen börjar spika i skulderbladshöjd, spikar i väggarna i sådana där saker, och förmännen kryper under vagnarna och vaktar pojkarna om de gör rätta resultat i provtagningar och sådana där. Så vi äldre gruvarbetare, vi såg redan med samma att det här måste ju sluta med katastrof. För ingenting annat är möjligt. Och mycket andra historier som man tittar. Och det är många gånger man säger att det bara under 60-talet som rationaliseringarna började i stort. Och givetvis gjorde de det i alla företag, såväl privata som statliga. Men rationaliseringarna i synnerhet kom fram i de socialistiska företagen, alltså statliga företagen. Och då anser jag att det är anmärkningsvärt att man ifrån vänsterhåll hugger mera på de här privatkapitalistiska företagen som bygger sin existens på vinstförhållanden och de kapitalistiska principerna. Men det som är ännu mer förvånande, det är de svenska statliga företagen som bygger sin existens på monopolkapitalistiska principer. Och det är det som är anmärkningsvärt, måste jag säga. Att man inte från arbetarklassens sida tittar närmare på svenska staten, vad de sysslar med. För att det, som jag ser nu, alltså de här statliga företagen, de är monopolkapitalistiska statsföretag och det är ju skrämmande det. Du sa till mig förut att det var en uppgörelse innan strejken också som hade betydelse. Jo, det var en, där kommer vi till en senare tillfälle där. Där kan vi ju, när det gäller direkt den här LKAB-strejken, så att det var ju, för det första kom ju de här MTM-metoderna som skärpte. Det är ju LO-metoder jag kallar, för LO har en överenskommelse där man får tillämpa MTM som mätmetod. Och det kom in i gruvhanteringen.
Och i och med MTM-metoden då kom det någonting som heter arbetsvärderingsmetod. Där våra fackliga representanter kämpar som fan, förstår du vad. Värdera varenda arbete. Över hela gruvan. Noggrant. Och med denna arbetsvärderingsmetod stack vi iväg till Malmberget. Hade tabellerna med och allting, allting var klart. Så var det från mekaniska sidan som allting annat. Och inte minst vi gruvarbetare, vi skulle egentligen vara högst betalda nästan i hela gruvan. Enligt arbetsvärderingsmetoden. Men jag vet inte var vi rasar någonstans, det är mitt emellan. Vad sa du, jag vet inte var? Vi rasar ner någonstans mitt emellan. Men det menar jag, då var det en överenskommelse som byggde på arbetsvärdering. Konkret. Och vi skrev under också, jag var själv och skrev under det avtalet. Och LKAB skrev under också. Men när man skulle börja praktiskt använda den överenskommelsen som vi hade kommit överens i Malmberget då. Då LKAB använde inte det avtalet. Utan det var väldiga protester från varenda arbetsplats att det här avtalet, det håller ju inte. Men ni använder ju inte. De började tillämpa en beräkningsfaktor. För vi hade räknat med, alltså enligt överenskommelsen, det skulle inte vara några beräkningsfaktorer utan det skulle konkret räknas efter de här tabellerna. Men det gjorde inte LKAB. Och vad jag kommer ihåg och vad man får titta i historien, det är väl den enda överenskommelse, det är denna som inte LKAB har fullföljt. Alla dessa centrala överenskommelser har han fullföljt med mycket, mycket låga på det. Men denna överenskommelse som vi byggde på arbetsvärdering, då sprack LKAB. För enligt arbetsvärderingen skulle vi få mycket rättvisa lönesättning. Men de skulle inte sitta som de sitter idag. De skulle vara tusentals kronor över. Enligt de riktiga arbetsvärderingar som man gjorde gemensamt med LKAB. Och då när LKAB inte följde de här överenskommelserna så diskuterade man redan öppet i Kiruna i novembermötet, tror jag kommer ihåg. Att ska inte LKAB följa överenskommelserna nu så nu tar med fan ska vi lägga ner gruvan. Och i denna möte kommer jag ihåg så väl. Då bestämde vi ett datum också. Den 15. Ska jävla namma LKAB rätta sig efter oss. Eller eljest strejkar vi. Men du förstår att det blev nog så snabbt för Svappavaaraborna slog ner arbetet den 9. Och det fanns ingen anledning för oss att vänta till den 15 utan vi följde med ett par dagar efteråt. Och det är den konkreta anledningen enligt mitt sätt att se att det blev ett strejk. Att de följde inte den överenskommelsen, den lokala så att säga. Och sen kommer ju olika faktorer in. Då gjorde vi ju en hel lista med alla krav som var absolut nödvändiga. Och kravlistan, det är det som är viktigt. För den måste ju vara hemlig. Den får inte vara öppen. Som man nu håller på och springer med öppna listor, det är så och så vi vill ha. Man ska komma, det är på det viset i en förhandling, man ska komma först till förhandlingsbordet. Och sen ska man börja diskutera vad är det vi ska diskutera här. Om ni är villiga att diskutera våra lista, för den är hemlig. Och det tog många veckor innan de var villiga att diskutera våran lista, för vi visade aldrig list. Men till slut var de ju tvungen att börja diskutera. Så att de är villiga att diskutera. Och då börjar vi diskutera lite.
vilka punkter vi ska lösa. För jag betraktar som gruvarbetarstrejken, det är inte en strejk mot arbetsköparen, utan det var en strejk mot LO och LO-systemet. Och vad jag kan förstå att alla de här strejker sedan 70, det är glädjande nog att det var Kiruna-strejken som löste. Den löste en knut som kommer att rulla, och den kommer att rulla i fortsättningen också. Du menar att det var en strejk i första hand mot LO? Ja, det var i första hand mot LO på grund av att vi hade en arbetsvärdering, vi hade en MTM-metod som LO har godkänt. Vi har en förhandlingsordning som LO har godkänt. Det lokala avtalet egentligen så, är så begränsade att det går inte att komma någonstans. Och i och med det så anser jag att det är LO som, för vi fick aldrig tag i Geje, för jag ville personligen också få tag i Geje under strejken, men han avböjde, alla de här LO-pamparna, de avböjde kontakten med oss. De ville inte prata med oss. Och de här strejkerna, de är mera inriktade på LO och arbetarrörelsen än mot kapitalet. För gruvarbetare är medvetna om det kapitalismen och dess. Men de är inte medvetna om vad är det LO är. Så det var ju egentligen strejkens uppkomst i korthet. Sen var det ju de här politiska frågorna som helt glömdes bort ifrån strejken, eller de åsidosattes helt. Det var den här förhandlingsordningen att den ska vi ändra. Sen var det den här pensionsfrågan som var en politisk fråga. Och den kunde vi inte lösa. Och sen var det ju att det var det ju lite. Sen var det frågan om olika sätt hur man sen organiserar strejkkommittéer och sådär. Det vill jag gärna att du berättar lite. Om organisation? Ja. Ja, det kan jag göra. För att när man nu har en gång bestämt för att strejka, det är ju det som man måste först göra. Men här blev det så spontant den här strejkens uppkomst att det fanns inga möjligheter att organisera något. Utan här samlades vi några killar. Och det är första stormötet. Man valde redan några utav oss. Och man valde i stort sett de som hade suttit i olika sammanhang, i olika styrelser och sådär. Då valde man oss. Men inte sådana som satt, utan sådana som hade suttit. Ja, som hade suttit. Nej, det var helt bolagt. Alla som satt i styrelsen då, inte strejken, de var ju helt, de var spolade på nolltid. Utan då blev det från Kiruna håll sådana som hade suttit tidigare. Oavsett politiska färger, det var ingen. Och första strejkmötet också, det var ju en socialdemokrat som anordnade. Ja, det är jag mycket tacksam idag. Att han gjorde det. För det skulle aldrig en kommunist våga göra. Som jag betraktar. Inte i Kiruna och inte i Malmberg. Men en socialdemokrat våga göra det. För de har en stor folkrörelse bakom. Och i det stormötet så valde man kommitté. Som den åkte till Brända Tomtens café och smitte sina planer hur man ska göra. Du valdes till vice ordförande i strejkkommittén? Ja, nej, det var. Det var den centrala strejkkommittén? Ja, det var den centrala. Men det var Harry Holmlund som var ordförande och jag var också där som vice ordförande ibland. Och, ja. Så där.
Men det var Harry Holmlund som var där. Och sen valdes Ture Randatalo till ordförande för hela stödkommittén. Och det är en ganska viktig faktor, just den här bildande av stödkommittén och vilka människor man får i. För det är de anställda som måste ju se sig om vilka egentligen man ska välja. Och det är en ganska, ganska viktig sak. För att det oftast då är det nästan som är den stumme för strejkens utveckling. Vilken kommitté vi har. Och den kommittén, 21 man, jag tycker att den var en av de bästa. Men då gjorde vi ett stort men där. Då tog vi 6 man från fackföreningstopp, vilket vi aldrig skulle ha gjort. Senare. Och det var det som gjorde att det gick som det var en utav anledningarna. Att vi fick dit de här fackföreningstamparna. Det var de som smalde sönder hela verksamheten. Sakta men ganska säkert. Jag vill fråga dig en fråga som jag också ställde till Harry. Arbetarna i Narvik erbjöd sig att sympatistrejka med er, men ni avslog det. Varför? Ja, det är ju... Det var ifrån Narvik det kom frågeställningen. Och då tycker jag också att vi var nog ganska krön i kläderna då. Att vi kunde avstå ifrån sån handling. Det var en okunnighet, en politisk omedvetenhet som var utav lik. Och jag skulle tro att det var inte sån kompakt enighet i den frågan. Det skulle jag tro att delegationen var inte så där. Men det var ju synd det där att man inte diskuterade heller med den frågan. Utan den gick som förbi utan, nästan utan någon större. Men anledningen till detta var att vi kände oss ganska starka. För vi kunde slå ner hela den västtyska malmproduktionen, som jag såg det. För att vi kände oss ganska starka i den tiden att här får inte tyskarna någon malm. Varför ska norrmännen strejka för att det där malmlagret, det räcker inte så länge. Men vi gjorde en nit där. På ett sätt, inte, men på ett sätt gjorde vi det. För att, varför jag säger det, att det var en nit, för att det är många utav oss kanske som var ganska medvetna om LKABs situation då. Och jag var ganska medveten om det, och många andra också. Att när Narvikmalmen tar slut, då måste ju LKAB böja sig på knä. Och verkligen underkasta sig. Det visste vi nästan hela kommittén. Och där kommer in de här 6 representanter. Där kommer det in i senare läget just. Den här upplösningen och allting. För att, och det var ju redan, man hörde tongångar från politiska håll att visst det är vilda strejker, men det måste vara någon måtta med det. Man började resonera ifrån politiskt vinklade sidor om den här tredje parten och många som svälter och många som skiljs och blir sådana här nästan religiösa stämningar. Och det var inte så. Det var inte så, det var ju helt motsatta. För ungdomarna, de tänkte slåss. Det var bara de här medelålders 40-50-åringar
som hade någon, efter mycket om och men, någon liten sparad slant på sidan som hade andra tankar kan. Och det var de som nu började vackla lite grann, de här lite äldre, och de hade inte så där engagerat i strejken, utan de följde med alltså. Det behövs inte mycket, det var väl några hundra sådana också. Och då började svikta lite grann i kommittén, inte i gruvarbetarleden, de stod pall. Men det var i kommittén lite grann sådana inviter, det kom ifrån fackföreningsrepresentanter att de kom med någon slags skrivningar alltid. Som Kiruna också kom de med en sån här knepig skrivning som man brukar göra, som ingen förstår. Och det kom en morgon i alla fall där från expeditionen i Kiruna en sån här skrivning om att vi skulle försöka ordna någon slags förhandling eller vad det nu heter. Men dagen efter såg jag det här, att det här är en bumerang. Så att vi 21 i kommittén, vi sammanträdde och skickade tillbaka den där skrivelsen. Så att vi godtar inte det. Och det var utav de här sex representanter från fackföreningen som höll på med sånt. Slog in kilar i oss, alltid då och då. Du sa att de här sex fackföreningsrepresentanterna var en av anledningen till att strejken mådde sönder. Ja. Vilka var de andra orsakerna? Ja, de andra orsakerna var ju till exempel när fackföreningsrepresentanterna började mala sönder eftersom. Så då kom ju i ett ganska tidigt skede av strejken kom ett flygblad utifrån Socialdemokraterna där man antastar kommunisterna för att det är de som ligger bakom strejken, vilken är helt fel. Det fanns ingen kommunistisk inspiration i strejken. Inte det minsta. Inte för fem år. Den här strejken var helt utanför kommunistiska led. De hade ingenting med det här att göra. Men givetvis en kommunist, givetvis hjälpte han till. Men de sex representanter som var kommunister i de här sex skära, det är de som slog sönder strejk. Det var kommunisterna som slog sönder Kiruna strejken och inte socialdemokratin. Och det har vi nog ganska klara bevis nu efter. För att här, för Socialdemokraterna, de är mera slipade än någon tror. Varför tror du att kommunisterna hade någon mer, att de hade någon anledning att slå sönder strejken? Nej. Varför gjorde de det? Ja, det måste du fråga de som slog sönder strejken. Och det var ju tyvärr Anders Hall och Ivar Hermans. Du måste fråga dem varför de slog sönder strejken. Det var de. Du var inga aningar om det? Ja, därför att det var Ture som satt som ordförande och det var hans röst som avgjorde. Mm. Och han röstade mot majoriteten. Men varför? Ja, det måste du fråga han. Det förstår inte jag heller. Varför han gjorde det. Det var kanske en fälla från sossarnas sida. Att det är någon som ska halshugga, så då blev det Ture. Kanske de hade tänkt någon annan. För sossarna ringde mig otaliga gånger om att vi skulle få en bra ombudsman om Ture ställer. Men jag sa att det tror jag inte, men vi kan ju fråga han om han ställde upp. Men han ställde upp ändå. Som jag aldrig skulle ha trott. Jo, han ställde upp som ombudsman. Det var också förvånande. Jag fattar inte jag att en kommunist kan ställa upp som ombudsman i LDO. En renodlad kommunist. Inte de här
Där har inte en kommunist mycket att göra. Det är ju en parlamentarisk verksamhet. Jag vet inte. Det är sådana där saker som inte jag begriper alls. Hur man. För jag har aldrig varit ansluten till något kommunistiskt parti. Jag vet inte hur veven går där. Men jag har varit ansluten till sossarna och där vet man hur man ska dra vid. Att man ska nå resultat. Samarbetsresultat. Som är ett fiasko i stort. Men strejken blev ju inte bara ett misslyckande. Ni vann mycket på den också. Jo, det säger jag, att strejken var inget misslyckande. Det var absolut, det var en stor seger för andra. Men kanske ett nederlag för gruvarbetarna, men det var en väldigt stor strejk, en stor seger för svenska arbetare. På vilket sätt? Därför att de fick en styrka i och kan visa att till exempel det enda som hjälper i svensk system, det är de strejkerna. Och det är ju en tradition för oss att när vi ska ha några förbättringar, och det är kanske den enda möjligheten just nu, då lägger vi ner våra arbeten, att produktionen stannar. Men som det nu är, alltså när man tittar på LO och samarbetsstrejker, det är ju inga strejker. Ja, det är bara en mycket, mycket stor och invecklad lurensägeri. Och det är i samarbete redan överenskommet med Arbetsgivarföreningen och LO. Till exempel att den här strejken, den ska vi inte ha längre, utan den ska vi ha kanske en vecka eller två år. Det är överenskommet på högsta nivå för att vilseleda de stackars myrorna som arbetar. Det är ingenting annat. Kan vi hitta andra positiva saker än vad du säger? Ja, vad andra positiva saker från Kiruna-strejken, det är för att nu strejkar ju folk allmänt. Och i minsta lilla orsak så smäller det till. Och det anser jag att det är en av Kiruna-strejkens frön som sitter i. Och hamnarbetarna. Det är de två. Det är den frön som sitter i än idag. För det var i det läget som Sverige höll på att bli som 69, förstår du. Det var ett sånt där avgörande år för socialdemokratiska parlamentarismen. Där Erlander skulle upplysa hela Europas arbetarklass att vi har löst ett, vi har ett system i Sverige som är absolut vapentätt. Vi behöver inte strejk. Men nu löser vi problemen utan strejk. Och de där två herrarna, de får den ena till Amerika och den andra till England. Det var två socialdemokrater då. Tala om vilket fint system vi har i Sverige. Under de där, de hann väl inte komma därifrån, så var ju hela gruvarbetarkåren i strejk i Sverige. Vilka var det? Det var, jag har för mig att det var Erlander och Geijer. Kan kolla det, men jag tror att det stämmer. Och i och med det att de gjorde den här förkunnelsen, så då strejkade ju hela maltproduktionen i Sverige, så det var inte så. Och nu det här svenska undret, den är bortblåst. Finns inget svensk under någonstans i något land. Annat än de här multinationella företagen som härjar i lågprisländer. Och det är inget under. Vad innebar, du har berättat rätt mycket om vad du anser att strejken innebar för arbetarna gemen, men vad innebar den i malmfälten för er? Ja, det är ju, jag börjar nu 10 år efteråt titta lite närmare, för att för oss
gruvarbetare, det innebär att vi förlamades efter strejken. Vi förlamades politiskt också. Och på grund av den struktur som vi fick nu med den väldiga lågkonjunktur som man kallar. Och man, människornas osäkerhet på arbetsplatserna, för att strejken har inneburit troligast på grund av det här kapitalistiska systemet att de ser nästan negativt lite grann på sådana här självständiga arbetarkampen, för att den politiska nivån, jag ser det där att den har lite sjunkit i Malmfälten ifrån det tidigare 60-talet. Men hade det inte sjunkit trots strejken? Ja. Lågkonjunkturen hade det förmodligen varit lika stark. Det är ju sådana frågor som tror jag att man får ta i beaktande. För lågkonjunkturen, det sjunker ju alltid. Och i och med det är en av anledningarna att den politiska aktiviteten, men den börjar sjunka redan nästan efter strejken, den där politiska aktiviteten. Och varför den sjönk, så det var ju partierna som tog hand om arbetarna mycket. VPK, SAP och sin förkunnelse, hur vi ska lösa de här problemen. Och man löser inte lågkonjunkturproblemen, varken med det VPK-ska programmen eller SAP-programmen. Båda programmen är helt värdelösa. Ja, därför att de har ju ingen bakgrund att bygga på. De har tagit det på tomma luft. Men hur löser man det då? Jo, det har jag ju en ganska så ordentlig belysning på. Den är ju radikal förstås, men att jag tror på det. Att den ska lösas på det vis. När det gäller Malmfält. Den är så enkel, den här upplösningen utan Malmfältproblemen, att vi måste sluta. Under en viss period i alla fall. Och det måste vi måste sluta med export av råvaror. Vi måste sluta att exportera malm till exempel till Västtyskland. Det är det första vi måste göra. Utan för det första måste vi ju se till att vi får malmen till att rulla till våra egna fabriker. Och att vi får börja tillverka egna kläder. Och om vi inte gör det, då hamnar vi till det multinationella kapitalistiska systemet och då är vi sålda för åtskilliga årtionden framöver. Men nu har vi ännu en chans. Helst upp i Men det skulle innebära väldigt stora inskränkningar i driften. Ja, men det är en vinst. För vi har en maskinpark idag. Den är helt olönsam. Den är totalt felplacerad. Och med felbedär. Vi har sån dyr maskinuppsättning som var i Kiruna som i Svappavara. Vi kan inte producera med vinst våra lån. Och det beror inte på att inte gubbarna jobbar. Men vi har såna maskiner som är så dyra. Och ifrån utlandet styrda. Att vi klarar aldrig ekonomiskt. Vi måste helt. Ja, men i så fall kan vi göra konkurs. Inställa betalningar. Det är min melodi. Börja på en ny kula. På en inhemsk. Det är mitt recept som en företagsdoktor. Och det tar en lång tid, men vad jag fäste mig mycket vikt vid var i en tidningsartikel som centerpartisten Åsling hade kommit fram med. Att man lägger ner gruvorna, och det är min melod. Men man lägger inte gruvorna ner på det viset, utan man producerar malm till sitt eget behov. Och sätter också maskinparken efter det.
Då kommer vi på fötter, kanske om 15 år eller så där. Då är vi på stabil fot. Hur går det med samhällena i Malmfälten? Ja, de kommer att växa. Det blir inga 7-8 tusen invånare, utan det blir 17 och 18 tusen invånare. Om 10-15 år. Hur kan det bli samtidigt som man minskar antalet jobb? Jo, därför att då börjar vi detaljtillverka våra malm. Då gör vi prylar. Och dit behöver vi folk. För att eljest hamnar vi likadant som i Australien. För det talar om väldiga mängder, men Australien som stat tjänar ingenting. Det är en förlust för Australien att flytta man. Då hamnar vi i den ruljansen att vi bryter malm och blir fattigare. Och fattigare varje år. Det är det som är kul. Jag ska ta den här. Lite grann om efter strejken, vad som hände då? Du berättade lite grann om förhandlingarna. Ja, hur det var. Ja. Hur kändes det att gå tillbaka efter 57 dygn? Ja, säg det. Det kändes inte som en berg. Men nu kände man som en förlorare, det är klart. Det gjorde man. Man kände som förlorare och vinnare samtidigt. Men man var ju besviken att det inte blev belyst vilka som slog sönder strejk. Och det var fackföreningarna som slog sönder strejken och de representanter sexan satt där. Det är klart, men jag är ju väldigt nöjd. För att det beskyller inte jag de här 21 man, utan det jag beskyller de här 6 som var från fackföreningarna. Det var de som slog sönder strejken, att vi inte vann så mycket. Vi vann ju en hel del, men 2 veckor till då skulle vi löst troliga pensionsfrågan mycket till. För jag ska tala om en historia som är ganska så viktig. För att samma dag som vi gick till jobb, då visste jag och hela jävla kommittén att nu är det slut i Narviks hamn. Nu finns inte ens skopa kvar att lasta där vi kan till båtarna. Och då tänkte vi också då att då jävla bestämde vi oss att vi ska bilda en ny strejkkommitté. Och ordna ett möte i Malmö, i Kiruna. Och vi var strucken då. Det var jag och Hultin, Svensson och Strålberg. Vi bestämde oss att stanna i sporthallen. Ture Randatalla och hela det andra länget fort till Folkets hus. Vi var helt skilda. Vi var... Alltså, sprickan var konkret. De ringde åt mig kvällen också. Ja, det var talat med henne. Totalt nu, så vi kommer inte. Vi kommer inte att samarbeta en dag till, för jag vet att vi visste nu att nu är det färdigt, för nu slår vi till. Och bildar en ny kommitté, för nu finns ingen mall. Men det var det som var målsättningen. Men ni fick inte gehör för det? Jo, men vänta nu. Gissa vad som hände. Då gröp dessa kommunister. Det var Tyggelandet. Ifrån Folkets hus, han hade land med en gång. Och kom till denna Malmö möte som vi inte hade inbjudit. Utan vi byrå skulle anordna det mötet och diskutera de här förutsättningarna. Var det mycket folk? Och det var mycket folk. Det var 3-4 tusen personer. Det var så mycket som Folkets hus fanns inte här. Dit den andra delen av kommittén fanns ingen där. De lämnade hela biten. Folket var hos oss. Fyra. Och det märkliga var att han var en BPK som kom till det. Och han hade lagt med uppgift. Och där ställde de Ture Randatalla och för nerverna höll in. Och talade om olika saker det kom man. Och började krina. Så han helt enkelt började krina och tala om. För vi krina ingen utav oss. Vi tänkte att nu jävlar ska vi slå till. Och bevisa LKB var det frågan. Och då kom Ture, denna Ture Randatalla, och slog om hela stämningen i
i denna Malmö jag möter på 3 000 personer. Och det förstår man ju i det läget som var då. Tvekat i så jävla läget. Att då är ju människorna spända på alla sätt. Och då börjar han grina samtidigt när han snackar. Och då såg jag med samma att människorna började som vacklar lite grann. Det var som en religiös stämning där. Och det är som en begravningsakt. Att det är sådana ställen tycker jag att en kommunist ska hålla. Den ska fan inte börja gapa och gråta när det gäller avgörande saker. Utan då den naturliga andan tar oss. Nervsammanbrott kallar jag det. För Ture är en riktigt fin människa. Mycket fin och sympatisk och riktig. Han vill inte bli för medveten. Men på grund av trycket från utifrån tror jag att den var för Ture så hård. Han är varje parti i ansluten också. Och jag bedömde att VPK-trycket kom uppifrån till Ture så hårt så att inte han stoppa för gruvarbete. Det är min bedömning. Han var i det läget att hans partistyrelse ville samarbeta med sossarna. Det ville kanske inte tydligen, men han böjde sig. Och ni fick inte gehör för att bilda en ny stämning? Och vi fick inte gehör på grund av detta Ture agerande. Vi fick inte gehör att bilda en ny kommitté. Utan då böjde vi oss för att försöka börja samarbeta. Och nu ser vi det. Och där var ett avgörande möte där jag ville verkligen bilda en ny kommitté. För vi hade inte ett kilo malm att skeppa till Tyskland. Och vi visste att de hade gjort sådana helvete stora kontrakt färdiga som kostade tusentals miljoner. Men det ser du, det visste de här bilvarna också. Som drog sönder sig. Det var inga sossar. Det var rena kommunister. Ja, det vet jag inte att säga. Men bland de här sex var det väl både socialdemokrater och kommunister? Just en förstår vi när sossarna får en kil. De ser att du jävla kommunisterna nu ska vi ta. Vad tror du? Det är en fusklig. Men kan du berätta lite sen om de här förhandlingarna, det som var på våren och ända fram till avtalet skrivs under 29 september? Ja, just det. Jo. Och som en cirkusföreställning. Det var det egentligen inte förhandlingar, utan man snackade skit hela tiden. Man var ju så förbannad hela tiden man förhandlade, för vi hade gjort en lunta tjock utanför ifrån våran sida. Hur det ska nu vara, våra förslag. Och sen var det LKAB-lunta. Men varje gång vi träffade LKAB, inte fan vill vi komma med våran lunta. Vi diskuterar varenda gång LKABs lönt. Som deras synvinkel. Vi har... Hej Lars. Hej. Ja, och sen jo, de här förhandlingarna som kom. Jo, det var många gånger. Och då var den första förutsättningen redan när vi började. Då var vi ett målsättning att vi ska inte bilda några småkommittéer utan vi ska diskutera förhandlingsdelegation mot förhandlingsdelegation. Att det ska vara de här 27 mannarna mot LKABs allt. Det ska inte finnas någon kommitté som sitter där och en gång sitter där. Och det var vi klar över. Men det höll ju inte. Det höll ju inte ens att börja. Utan redan i första, detta är bland det första sammanträden vi började diskutera och förhandla. Det skulle ju inte heta förhandla, utan det skulle ju heta samtal. Det var inte heta förhandla. Men vi förhandlade en samtalsform. Så att säga. Och, jaha. Ja. Alltså, det tog inte så jävla lång tid. Så då ändå. Ja, de slog sönder i alla fall den där våran idé, de här representanterna.
facket, och då blev det en sån här lönekommitté till att börja med, som utvaldes en lönekommitté. Och då följde ju Olle Hultin med i den där lönekommittén med bandspelare också. Man skulle få reda på vad fan de snackade. Och det första redan, den där lönekommittén, hade första resultatet, förstår du, denna lönekommitté hade gjort det från sitt första sammanträde. De hade redan brutit våra krav 8 miljoner, denna lönekommitté. Det var en sån här liten smågrupp då? Eller? Jo, det var en sån där smågrupp. Redan hade brutit våra ursprungliga krav 8 miljoner på en träd. Våra krav, de skulle ha kostat i verkligheten ungefär 31 miljoner. Men de brutade på 308. Det sa, då sa Sikte Strålberg, och han var där, hade rätt, men att vi följde inte han. Han sa Sikte Strålberg att där ser du, har vi någonting om. Vi har ju ingenting om. Sitta här, fan ska vi sitta här? De hade flyttat redan 8 miljoner på första sammanhanget. Nej, sa han, kom pojka. Ta portföljerna, vi faktiskt inte helvete, det är lika bra. Men vi var så förbannade att vi inte följde hans förslag. Ja, vi var, du vet, vi var ju inbakade i den här där, som jag också har suttit i dessa kommittéer och håller på. Utan vi följde inte hans spontana uttryck. Vi skulle ha lämnat hela skiten då. Sen kom då LKABs paket. Och sen kom denna paket. Och det var den här paketlösningen som vi diskuterade. Och den paketlösningen skrev inte jag under. Utan den lämnade jag helt. Det finns inget, inte mitt underskrift i det paketet. De andra, det var ju bara du och Harry som inte skrev under ja, till slut. Ja, de andra var skrivit under. Varför även de kritiska rösterna, varför skrev de under? Ja, det måste du fråga. Jag vet inte vad de, jag kan inte förstå att man skriver under.